Är stilt? Ja, lite. Man får några smällar, men det hör till. Hur ser du på matchen? Kändes det märkligt för dig också? Vad tänker du med märkligt? Nej, Sebbe sa att det kändes lite märkligt. Det var en konstig match att spela. Ja, men det var det. Det var lite speciellt, som sagt. Det var ju speciella förutsättningar. Vi gick in för att vinna matchen, men vi visste att de skulle lägga tryck på oss från början och vi skulle slå lite längre. Och det gjorde att vi blev lite passiva. Vi höll inte i bollen och... Ja, det var som sagt speciella förutsättningar och ja, men vi kom ändå hit för, såklart hade vi velat ta direktpassen, men Frankrike vann, förstod jag, 2-1. Mm. Så ja, och vi kom hit för att ta oss till playoff och det gjorde vi, så det var det som vi får se som positivt. Hur var det att få möta Arjen Robben i hans sista landskamp på Amsterdam Arena? Nej, men det är en världsspelare och det är klart att utvecklaren, det är en bra spelare, så du måste vara på tårna hela tiden. Sen blev det inte duell hela tiden mot honom, för att han kliver väldigt mycket in i plan och det blev ofta att Foppa eller in i mitt fält han tog han, och det hade vi snackat om innan också. Men väldigt bra spelare som haft en väldigt fin landslös karriär. Du säger att ni gick för seger, men samtidigt så var det här med 7 mål som ni inte behövde släppa in. Hur funkar skallen i sådana situationer när det liksom, man vet att man inte behöver tokgå för det? Nej, men att man vill heller inte bjuda dem på för enkla grejer, och det blev att vi slog lite längre och att vi tappade bollen och det blev så kanske lite passivt ut. Men det var samtidigt vi möter en bra motståndare på en svår bortaplan och de fick 1-0 tidigt på lite turligt och sen får de 2-0. Men jag tycker ändå att på planen, jag vet inte hur det såg ut från sidan, så tycker jag inte att vi behöll lugnet. Och ja, det kändes aldrig som att de var liksom riktigt nära eller på något sätt sådär. Så jag kände att i alla fall att laget, att vi höll oss lugna, även om vi kan spela bättre såklart. Det kändes som att Sverige saknade lite skärpa i passningarna och när vi skulle framåt och kanske inte gick fullt före heller för att öppna upp bakåt. Nej, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Alltså, det var en speciell match med speciella förutsättningar. Och när man ligger under med 2-0 och det är 15-20 kvar, då vet man ju att det liksom, att det räcker för att ta sig till playoff. Det kanske man heller inte gick 100% liksom för det. Man hade ju kunnat öppna upp sig ytor och ja. Men som sagt, man vill aldrig förlora, men det tog oss till playoff, så vi får vara glada för det. Och vilka ser du helst som motståndare där? Italien, Kroatien, Danmark eller Schweiz är ju de som ni kan ställas mot. Jag fick den frågan tidigare och det är väldigt svårt. Alltså, 4 bra lag. Det känns som Italien och Kroatien kanske är starkast utan att jag har sett de andra. Jag menar, Schweiz är också ett riktigt bra landslag med många bra spelare i bra lag och ligor. Och Danmark, de verkar verkligen få till det. Så det är tufft alltså. Vi får se. Men det finns ingen lätt motståndare. Men det man kan säga det är att de andra är sidade, vi är osidade. Så de andra är favoriter. Och ja, vem trodde att vi skulle komma till playoff för ett år sedan? Det var ju, alla trodde Frankrike 1 och Holland 2 och vi har visat motsatsen. Så allt är möjligt och drömmen om VM, den lever. Hur tror du de andra lagen då i den sidade gruppen ser på Sverige som eventuell motståndare? Nej, men de ser oss. Vi är jobbiga att möta, det måste man säga. När allting är på plats så är vi en lagmaskin. Vi är starka defensivt, vi kan hota offensivt. Och, ja, det är inte enkelt att möta Sverige, det måste jag säga. Och vi har slagit underläge förut och vi har stört många större nationer och fått bra resultat. Så jag hoppas vi kan göra det igen. Var det uttalat från laget och Janne och Peter att ni skulle ta det väldigt lugnt, maska? Nu drog ju Lustig på sig ett ganska onödigt gult kort också på grund av det. Nej, alltså, det var absolut inte meningen att maska. Men såklart så behöver man inte springa max till bollen när man vet att man har fått tryck på sig. Man kan ju andas lite också, det är bara normalt. Men det var absolut inte meningen. Sen tycker jag kanske inte att jag tycker det är ett konstigt gult kort. Jag tycker inte han tog speciellt lång tid på sig. Men det var inte någon snack om att vi ska maska. Utan det var mer att du behöver inte maxlöpa till bollen och behöver tryck på oss. Då kan man vänta lite, lugna ner lite och ja, försöka hitta en längre inkast eller så. Tror publiken påverkar i sådana lägen också? I och med att de är på och trycker så fort det tar lite längre tid och att domaren föll för hemmatrycket? Det är möjligt. Jag hoppas inte det var så, för man borde inte behöva påverkas av publiken. Inte på den här nivån. Men det här, det är tråkigt. Jag tycker det är synd om Micke, det är synd för laget, för att han är en jätteviktig spelare som har gjort det väldigt bra. Han missar en väldigt mycket viktig match och han har mycket rutin och många landskamper. Så det är ett avbräck för oss. Men då får någon annan komma in och chansen. Och, ja, han är samtidigt uttagningsbar till den andra matchen. Men såklart så tycker jag det är helt felaktigt. Tack Lode. Och grattis. Tack.